Hej, Anna Pettersson heter jag. Jag jobbar på Bräcke gymnasiet inom transport. Jag ska presentera vilka skillnader vi har kommit fram till som finns mellan gamla och nya medier i en lärandesituation. Tidigare genomfördes provövningsuppgifter i form av pappersprov. Idag är många övningar och prov webbaserade. De här proven är också självrättande och på det viset mindre resurskrävande. Webbaserat material är även mer miljövänligt eftersom nya pappersprov inte behöver kopieras upp. Eleven har också tillgång till digitala läromedel i form av interaktiva böcker där de kan föra anteckningar och material kan läggas till det befintliga materialet. Moment i de här interaktiva böckerna kan också tydliggöras i form av filminspelningar. Och de här böckerna är lättåtkomliga genom smartphone eller vilken data som helst som eleverna inloggar på. Skillnaden här är att den interaktiva boken inte är statisk på samma sätt som de traditionella läromedlen.